46. Martin har en kvadratisk uteplats. Han planerar att förlänga varje sida på uteplatsen med 5 meter. Den nya blir då 100 kvadratmeter större än den gamla. Så just nu är det x gånger x. Förlänger vi det, förlänger vi det, så har vi 5 där, 5 där. Så den gamla har vi. Arean på den är x upphöjt till 2. Den nya är x plus 5 upphöjt till 2. Den nya skulle, arean skulle vara 100 mer, 100 mer än den gamla. Så. Och då har vi ekvation redan, så kan vi väl lösa. Så har vi x upphöjt till 2 plus 2 gånger 5x är 10x. 2 gånger 5x är därmed 25 är lika med. X upphöjt till 2 minus plus 100. Om vi subtraherar båda led med 100. Nej, det behöver vi inte. Det behöver vi inte. Med minus x upphöjt till 2 istället. Minus x upphöjt till 2. Och sen minus 25 istället där. Minus 25. Så har vi 2 gånger 5 är 10x. Är lika med 75. Så får vi dividera med 10. Dividera med 10. Så har vi x är lika med 7,5. Så det vill säga idag. Han planerar fortfarande. Så idag är det 7,5 här. Och 7,5 här. I framtiden blir det 12,5 och 12,5. Därför att han förlänger ju 5.